Ta av dig kläderna och smör in dig med jordnötssmör, för Edge är definitivt tillbaka med snömässan i Las Vegas. Och vem har varit där och spökat om inte Anders Hagman? Det blir även skate från Long Beach, California, med bland andra Gershon Mosley. Och så minns vi hur snyggt det var att skate på 80-talet. Men först Pelles nya frisyr. Ja, det har alltså blivit dags för Edge Time här i TV-rutan. Och som bekant så har vi varit lite hemliga när det gäller första priset i vår hemvideotävling. Och jag kan nu avslöja att första priset i hemvideotävlingen är Canons senaste Hi 8-kamera med digitaleffekter och inbyggd redigeringsfunktion. Alltså Canons senaste Hi 8-kamera är första priset i hemvideotävlingen. Så fortsätt skicka in tävlingsbidrag till tävlingen som avgörs den 4 juni i ert sista program för vårsäsongen. En kille som har chansen att vinna detta underbara pris är Magnus Palmgren från Hässleholm, som både har filmat och redigerat filmen Bad Grounds med åkare som Björn Widmark, Fredrik Martinsson, Magnus Ljungdell och sist men inte minst, Mögel. Alltså första priset i vårens hemvideotävling är Canons senaste Hi 8 med digitaleffekter och inbyggd redigeringsfunktion. Här under våren har det gått två juniorvärldsmästerskap i snowboard, ett för FIS och ett för ISF. Och som jag berättade tidigare i ett program så gick det väldigt bra för svenskarna i FIS junior-VM, där Thomas Knoddas Johansson och Anna Hellman tog hem guldet och Morten Geimers kom på en tredje plats. Det gick nästan lika bra under ISF junior-VM, där kom Knoddas på en tredje plats och Anna Hellman tog hem andra platsen. Som tur är så hade lärarna från snowboardgymnasiet i Malung med sig en kamera och dokumenterar hela. Så nu ska vi visa de bästa bilderna från de båda tävlingarna. Varsågod!